Herr rektor, herr dekanus, kära vänner. Det är med en stor glädje och en stor ära att bli installerad som professor i insektsekologi. Och insektsekologi, det är ju läran om vad som påverkar insekternas antal och utbredning. Och det tycker jag utan vidare att det är något oerhört viktigt. Eftersom det som jag kommer att hävda idag är just precis att det här, det är insekternas planet. En himlakropp fullständigt dominerad av insekter. Det jag kommer att göra är att det jag kommer att hävda är att insekterna är många. Att de faktiskt driver ekosystemens funktion. Alltså att de helt enkelt bibehåller den här planeten i det tillstånd som vi känner den idag. Och att de dominerar världens näringsvävar, födovävar. Men det menar jag att de egentligen är det lim som vävar ihop andra organismer i levande nätverk av interaktioner. Och alla de här påståendena kommer jag att försöka stödja med exempel från min egen forskning. Om vi börjar med idén om att insekterna är många så kan vi göra ett litet tankeexperiment. Om vi tar den här planeten, den ser ut så här, här är den sedd från rymden. Ju mer vegetation vi har, desto grönare är den. Och så tar vi och sänker ner den här planeten i någon form av imaginär syra som löser upp jordskorpan men lämnar kvar insekterna. Hur skulle den se ut? Jag tillämpar nu den här magiska lösningen och den ser ut så här. Den här planeten är överdragen av ett mer eller mindre enhetligt skikt av insekter. Det är tjockare där det finns mera växter. De finns överallt. Det som jag tycker att vi borde skämmas lite över är att vi vet så oerhört lite av dem trots att de är så många. Ännu för några år sedan var det till exempel okänt. Svaret på den enkla frågan. Hur många insektarter har vi i en enda skog inom de grönare områdena här? Det svaret var okänt. Och det var någonting som vi tog oss an att reda ut här i den här ytterst gröna regionen. Vi tar oss nu till Panama, till en tropisk skog på ungefär 6000 hektar, 60 kvadratkilometer. Ni kan tänka er 8 gånger 8 kilometer. Och vi frågar oss hur många insektarter här finns. Och nu kan ni alla försöka hitta på ett svar som ni döljer för er själva. Och så kommer jag att ge mitt svar om en liten stund. För att bena ut det här benade vi oss genom skogen från golvet till taket med en massa olika metoder. Det där ser ganska råddigt ut, jag ska berätta lite mera. En av orsakerna till att vi valde just den här skogen är att där finns en lyftkran mitt i en primär regnskog. Den är dit lyft med helikopter i avsikt att låta forskarna komma åt alla delar av skogen. Så här kan man röra sig helt behändigt i en liten korg och berätta för kranföraren vart man vill komma för att komma åt den del som man vill ta prover på. En annan metod som vi använder är en så kallad flotte som man helt enkelt transporterar dit man vill med luftskepp eller helikopter och lägger ovan skogen, ovanpå skogsträdkronorna. Och då kan man ta sig dit man vill. Här ser vi en glad entomolog på väg på jobbet på morgonen. Han sätter ihop sin lilla slagskärm och dammar ner insekter där de sitter. Här sitter de alltså 30 meter ovanför markytan. Och efter en glad dag på jobbet återvänder han här till markytan. Man kan också använda heliumfyllda ballonger som styrs med rep som man inte driver iväg. De fungerar som här på dagen, men man kan också fira upp dem på natten och ha ljusfällor på dem så man kommer åt nattflygande insekter. Man kan också använda low-tech-metoder för att titta på till exempel det som lever i förnan. Man sopar ihop det, sållar det och det som blir kvar lägger man i en sån här strut eller tratt och driver ut insekterna med en värmekälla ovanför. Och då kryper de helt behändigt ut och lägger sig själva i sprit.
Flugpapper har vi alla använt. Ju större desto bättre, de fungerar utmärkt för vetenskapliga prover. Så kan man använda olika blomdofter för att locka till sig pollinatörer. Fungerar bra på olika bin som man kan hova in. Och slutligen har vi den riktiga macho-versionen av entomologi, fogging. Här sprider Andreas Florens ut en plym av uppvärmd insekticid, tänker uppvärmd radar som man sprider upp i träden, och allt som sitter ovanför trillar ner, om man kan få prova på det. Bra. Då har vi alltså tittat på alla delar av skogen med olika metoder. Och frågan är, vad fann vi? Det vi vet från förut att det här är en tropisk skog, mycket väl undersökt. Vi har en lista på alla däggdjur, de är ungefär 81 arter. Det är väldigt mycket jämfört med svenska förhållanden. Angående fåglar har vi inom den här 8x8 kilometer skogspartiet 306 arter. Det är lika många som en fanatisk fågelskådare kan se på ett år om han eller hon rattar runt i Sverige som en dåre. Kärlväxter. Floran är mycket rik, ungefär 1300 arter. Och så har vi leddjuren, inklusive insekterna. Då kan ni tänka er ert svar, här kommer mitt. 25 000 arter. 25 000 betyder, jämfört med de här andra djurgrupperna, att det för varje liten kärlväxtart går mellan 17 och 20 insektarter. Att det för varje liten fågelart i den här skogen går mellan 270 och 315 leddjursarter. Och slutligen, för varje däggdjursart går det mellan På varje däggdjursart går det mellan 270 och 320 arter. Så den här skogen domineras fullständigt av insekter. Bra, då kan ni säga, kanske säga att det är klart det är en tropisk skog, ser kanske ut så här. Men på global nivå kanske de ändå inte är riktigt så dominerande. Låt mig ta en annan jämförelse. På global nivå har vi en häpnadsväckande mängd fågelarter. De är de allra bäst kända organismerna. Vi har strax under 10 000 arter. Och det här är alltså det artantal som vi ser i alla världens livsmiljöer. Från världshaven till tropiska skogar, från polartrakterna till de hetaste öknarna. Men på ungefär vilken nivå inom insekterna skulle vi hitta ett liknande artantal? 10 000 insekter, var hittar man någonting sånt? Jo, här. Inspillningen från andra djur. I den här enda livsmiljön lever det 10 000, inte insektarter, utan bara skalbaggsarter. Räknar vi alla insekter har vi många gånger fler. Då har ni alltså en uppfattning om hur oerhört dominerande de här kryperna är i fråga om mångfald. Så mitt första påstående var att insekterna inte bara är många, de är flest. Om vi tittar då på makroskopiska flercelliga djur. Bra. Mitt andra påstående var att insekterna driver ekosystemens funktion. Det låter som en väldigt abstrakt idé. För att vara konkret återvänder jag till det mest konkreta föremål som jag känner, en komocka. Sanningen är den att spillning är någonting som det produceras enorma mängder av. Om man räknar lite på det här, till exempel för vårt östra grannland, Finland som jag kommer från, det är därför jag talar lite konstigt, produceras det betydligt mer spillning än till exempel mjölk. Det här är i själva verket nötboskapens huvudsakliga produkt. Ungefär 4 miljoner ton kodynga produceras där på ungefär 1 miljon nötkreatur. I Sverige har vi lite mera. Så den här kuben, här har vi då pressat ihop alltihop, skulle vara ännu större.
Någonstans tar allt det här vägen. Kommer man ut på landsbygden är den inte brun, den är grön. Och då infinner sig frågan, vad är det som tar hand om all den här rengöringen? Vem står bakom det här? Om man vill isolera en insektgrupps bidrag till någonting, då brukar man väl som experimentell biolog helt enkelt utesluta den här organismgruppen och titta på hur den här funktionen förändras. Det här kan man lätt göra för dyngbaggar, för man kan helt enkelt lägga ut olika former av burar runt enskilda komockor, och genom att ha lite olika design så kan man antingen utesluta bara de största arterna, alla arter, och man kan också komma åt dagmaskar genom att lägga helt enkelt ett tyg över marken, för de kommer ju underifrån. Och då, genom att jämföra de här olika behandlingarna så får vi en uppfattning av vem som står för vad. För att göra experiment av det här slaget behöver man egentligen inte vara professor i insektsekologi vid SLU. Det räcker med en kortare utbildning. Det som krävs är att man måste vara entusiastisk inför vetenskapen och vilja få reda på hur världen fungerar. De här kriterierna uppfylls av hundratusentals ungdomar runt om våra nordiska länder. Så vi har gjort de här experimenterna tillsammans med frivilliga tonåringar på den finska landsbygden. De har förverkligat det här samma experimentet på 80 gårdar runt Finland och därmed fått svar på vem som tar hand om det här. Om man räknar på det så visar det sig att av den ursprungliga jättemängden spillning är en hemskt stor mängd vatten. Den avdunstar till en stor del, och så har vi den nedbrytning som försiggår helt utan bidrag från någon annan tack vare mikrober. Det här är ungefär 2/3 till 3/4. Här är då den mindre kuben gäller förhållandena i Lappland, där det är lite svalare och uttorkningen går långsammare. Och det här gäller förhållandena i södra Finland, där det är lite varmare. Å andra sidan finns det nog en del kvar efter den period på 2 månader som vi har följt upp här. Ungefär 1/10 återstår i södra Finland. Men över alla breddgrader så försvinner ungefär 1/8 tack vare insekter. 1/8 av massan gör de av med. Om man benar vidare på det här så kan vi visa att av det här totala bidraget står de mindre arterna för ungefär 1/10. Dagmaskarna för ungefär 1/4. Och så har vi de riktiga renhållningshjältarna. De stora dyngbaggarna, framförallt tordyvlar som ni säkert alla någon gång har stött på. De står för nästan 2/3 av det här nyttiga arbetet. Men det här är inte det enda de gör genom att bryta ner komockor fulla med näring till god mylla. Har de också andra effekter på ekosystemets funktion. Till exempel vet ni säkert alla att det avgår metan från spillning. Genom att gräva gångar i komockorna för de in syre och minskar på de här utsläppen. En annan effekt som de har är att de återvinner näringsämnena i spillningen effektivare än om de inte fanns där, och därmed påverkar helt enkelt gräsets tillväxt på våra vallar och också hur saftigt gräs är, vilket är trevligt om man är en ko som vill äta det. Och vi har också påvisat att de genom att rota runt i gränsskiktet mellan spillningen och marken påverkar mikroberna och därmed ytterligare bidrar till nedbrytningen. Så när man tittar noggrant på en enda del av ekosystemet, någonting så konkret som en komocka, och tittar på vad insekterna står för, så upptäcker man en massa processer som de gör ett stort bidrag till. Och då kan vi bara föreställa oss, om vi för en sekund lyfter blicken från denna enskilda komocka till resten av världen och föreställer oss hur många processer de är inblandade i, ett hur stort
fotspår, intryck de gör på resten av ekosystemens funktion. Så min andra poäng var att insekterna driver ekosystemens funktion på ett mycket konkret sätt. Min tredje poäng är att insekterna faktiskt dominerar världens näringsvävar, att de är det kitt som väver ihop andra organismer och att de utgör näring för en hel massa andra djur. Jag tror att ni är beredda att svälja den sanningen för en tropisk skog efter att ha sett så många arter. Där finns vem som helst som har besökt en tropisk regnskog och har hört hur det surrar och svirrar och låter och ett hemskt oljud av insekter på alla nivåer. Det är lätt att liksom ta till sig tanken på att insekterna är inblandade i allt som händer här. Men låt oss ta oss till världens andra ände, till Arktis. Vi har jobbat nästan ett decennium uppe i nordöstra Grönland med liknande frågor. Med att ta reda på vilka arter som egentligen finns där och hur de växelverkar med varandra. Och då kan vi göra samma jämförelse av artantal i olika grupper. Nu för en arktisk plats. Tackenberg uppe i nordöstra Grönland. Också här har vi intressanta däggdjur, hela 7 arter. Också här har vi fåglar, ungefär 20 häckande arter. Ungefär 65 arter påträffade totalt, men ungefär 20 häckande arter. Insekter ska det väl också finnas några, också om vi är så här långt uppe i norr. Ja visst finns det det. Det finns ungefär 350 arter. Så igen överskuggar de alla andra organismgrupper i fråga om diversitet. Det andra vi har gjort i den här miljön är att försöka reda ut hur de växelverkar med de här andra arterna. Framförallt med molekylära metoder genom att titta på vem som äter vem. Vem som växelverkar med vem. Och om vi då börjar rita upp kartor över sådana här interaktioner, för olika typer av interaktioner. Då är huvudpoängen innan vi går in på detaljerna att överallt deltar insekterna i väldigt komplicerade, väldigt mångformiga interaktionsvävar. Det är de som väver ihop de andra arterna. Det jag visar i de här bilderna är 5 typer av interaktioner. Upp till har vi en art som oftast äter en annan art på den här lägre nivån. Varje enskilt block här är en enskild art och går det ett streck mellan dem så växelverkar de med varandra. Här till vänster har vi 3 fågelarter och vem de äter. Alla deras bytesdjur är leddjur. Det är därför de överhuvudtaget bryr sig, gör sig mödan att flyga dit upp på sommaren, för där finns så mycket insektsmat. Ett väldigt mångformigt interaktionsnät. Här har vi spindlar och vem de äter. Spindlar är alldeles dominerande rovdjur i det här enkla ekosystemet här uppe. Jättekomplicerat. Här har vi insekter som växelverkar med andra insekter. Det här är fjärilar och deras naturliga rovdjur, parasitoider. Oerhört komplicerat. Här har vi kärlväxter och deras pollinatörer, en riktig höstack, och slutligen kärlväxter och olika fjärilar som är de dominerande växtätare i det här systemet, vem de äter. Oerhört mångformigt här uppe i norr. Och slutligen den kanske mest slående bilden som vi har lyckats rita är om vi plockar ut en enda växtart ur det här arktiska systemet. En lappsippa. Det finns mer än 160 andra växtarter. Vi tar en enda. Vem växelverkar den med? Här har vi nätverket kring den. Det här är insektarter som äter den. Det här är insektarter som pollinerar den. Det här är leddjursarter som äter arter som pollinerar den. Eller äter lappsippan. Och slutligen fåglar som äter dem alla. Det här är komplexitet om ni frågar mig.
Så det jag har försökt säga här idag är att det här i sanning är insekternas planet. De är evolutionens främsta produkt på den här himlakroppen. Det är en av de viktiga krafter som driver ekosystemen, och de erbjuder mat för en stor del av alla andra organismer. Tack ska ni ha.